Den presenteras av Tack, presentreklam och Hotell Plaza. Hej och välkomna till Bombardier Arena och Irsta Blixtens final i klassen Flicke 05 mellan Hammarby IFO och GT Söder. En Stockholmsfinal i Västerås. Precis. I finalen innan här så hade vi ett Göteborgsderby och nu blir det alltså ett Stockholmsderby. Det är GT Söder i sina blåa matchtröjor och Hammarby i sina grönvitrandiga. Vi har i Hammarby en laguppställning som är som följer med reservation för eventuella felsägningar här. Men nummer ett, Alicia Florsadi. 17, Anna Hansson. 22, Liv Lagerström. 24, Meja Mellström. 7, Rebecka Höle. 24, Alicia Övergård. Nummer 5, Ines Malmqvist. Nummer 29, Ines Kellner Asp. Nummer 33, Ingrid Lindholm. Och 10, Fideli Liljeberg. I GT Söder så har vi nummer 1, Liv Hall Salgren. Nummer 30. Ska vi se vad det står. Kefabel Katila ser ut som. Nummer 4, Maja Malers. Nummer 5, Kaja Reszynska. Nummer 7, Klara Albring. Nummer 8, Lili Hjalmgård. Nummer 9, Maja Ros. Nummer 11, Alice Arun. Nummer 15, Julia Andersson. Nummer 18, Nelly Birhanse. Nummer 22, Alicia Lindgåten. Nummer 17, Elinora Böhm. Nummer 31, Pia Hallgren. Nummer 35, Nelly Fritzell. Nummer 3, Trifan Solis. Ja, det var inte den lättaste laguppställningen då, Sofia, måste jag Nej, säga. Vi kan ju inte vara ett försvar säga att vi fick papperna för bara någon minut sen, så vi har inte riktigt hunnit läsa på här heller, men vi hoppas att vi ska kunna ta oss igenom matchen utan att säga allt för mycket fel. Tjejerna jag kör över Trinspring. Vi som sitter här, det är Frenne Boverud och Sofia Olofsson som ska kommentera den här matchen. Här kommer Hammarby in på planen när matchbollen ser ut som. Vi kan ju berätta att i den här klassen, flickor 05, så spelar man också med nedsänkt ribba. Söder verkar ha en rejäl hejaklack med sig. Och det var som den förra matchen vi såg här, kan man se att GT Söder är lite fler än vad Hammarby är. Så det blir tuffare för Hammarby, men har inte så mycket att bita med. Thank you.
kan väl konstatera att vi hoppas att matchen blir bättre än min tolkning av laglistan. Domarna gör sig redo för att dra igång detta och spelarna gör sina sista förberedelser. Gitte Söders mål är sugen på den här gången. Det ska snackas ihop lite till innan det dras igång här. Det är ju trots allt final. Precis. Söder ser ut att starta i ett lite offensivare försvar. Vilket under den här dagen hittills har varit till fördel för många lag. Ja, det har varit svårt för de anfallande lagen att komma till några bra lägen. Så även här. Hammarby tappar bollen och det är dags för GT Söder att visa vad de går för. Men Hammarby verkar också spela utgruppet, så det här blir ju spännande. Mm. Försök till kul lager där av nummer 15, Julia Andersson. Med hoppskott, men det går över målet. Se vad Hammarby kan hitta på här nu i sitt andra anfall. Tyvärr inte riktigt med sig bollen. Dubbelstuds. Man kan väl konstatera utifrån där man ser att det är en ålder där man har kommit lite olika långt i sina fysiska förutsättningar. Ja, det är ju några som är väldigt långa och några som inte riktigt har börjat växa på längden än. Men det är ju så. Det är det som är farmen att titta på tjejer i den här åldern som spelar handboll. Det är inte alltid att längden är till någon fördel. Det kan ju vara så att man inte riktigt har hunnit få koll på hela sin kropp. Precis, så är det. Känns som två försvarstarka lag. Ja, det känns som att om det är någon som lyckas dra ifrån lite så blir det inte så lätt att komma i fatt sen. Så får vi hoppas att något lag lyckas göra ett litet mål i alla fall. Oj, det blir lite rörelse här. Oj. Så blir det avslut. Ja, fint genombrott. Ja, nästan lite snällt av domaren. Jag skulle önska att man straff där faktiskt. Mm. Fideli Liljeberg Hammarby gjorde ett fint genombrott. Får ge till Söder chans. Som kör byten enligt principen, en rullande bänk där. Det är härligt att se, även fast det är final. Ja, det är bra gjort att ta sig till final om man har kört den devisen hela vägen. Det är svårt att veta så här tidigt vilka som ska bli de bättre handbollsspelarna när de blir större. Så att i den här åldern är det väl fokus på att alla ska ha roligt. Och precis. Ja, försöker man ställa om lite här. Gitt Söder gör ett gott jobb i försvaret. Får ändå loss bollen i Hammarby. Ja,
tycker ändå det märks att Hammarby är vana om att möta lite okuperat. De är ganska bra på att passa korta passningar och liksom, fånga bollen och sådär. Det brukar ju bli problemet när man möter okuperat att det blir lite lobbpassningar och lite långa passningar till sina kompanjoner. Fint spelat. Nummer 10 igen. Nu blir det mål. Så det är Liljenberg för Hammarby. Får de lite tips om hur de ska kunna spela här. En liten spärr på centern. Ja, vet inte om det var en helt okej spärr i regelboken. Det var lite, använde sina armar lite grann där, men ja. Tur att domaren inte såg något. Trevligt med lite samarbete, små samarbete här, 2-2. Ja. Ja, det är två aggressiva försvar. Det gäller verkligen att lyckas få loss bollen och röra på fötterna om det ska bli några lägen. Nu kommer en rörelse här. Väldigt långt utifrån skott. Bra täckt där av Fidelli. En liten rörelse så man kan få loss den. Oj. Det var hon verkligen lyft. Ja. Och det kan man väl tycka, ja, att ett guldkort kan man nog förtjäna då. Sen som att GTC hade behöver använda hela banan. Det blir lite att alla ska vara i mitten och stångas tillsammans. Nu kommer man igenom fint där. Bra. Nummer 35 där. Lillili. Frigfäll. Fritzell ser ut som att... Låter det som att kommentatorn nere på plan tycker jag att hon heter. Jag vet inte riktigt vad det står här faktiskt i protokollet. Vi ber om ursäkt för det. Hammarby tar återigen ledningen av Fidelli. Hittar rätt igen. Och signalerar de byter ut mot bänken. Han är lite sliten här efter en intensiv start på matchen. Än så länge spännande match. De två tidigare matcherna här har varit lite något av två stycken överkörningar, så att det blir kul om det här blir lite spännande. Oj. Tänkte säga att det var en rörelse på gång, men det var ett byte mitt i anfallet där som jag varit lite lurad av. Brytning. Oj, två GT-tjejer som lyckas komma upp lite och ramla bara två. Två täta och bra försvar. Det gäller verkligen att göra något bra för att man ska hitta vägar till att göra mål. Ja. Får vi se lite rörelse här. Fint inspel. Det blir frikast och lite varning där. Nu skott igen där om nummer 35. Det är lite för långt utifrån. Till nummer 5 i Hammarby, men där har vi nummer 30, Giftsabel Gafilia. Hammarby får tillbaka bollen. Oj, rakt igenom. Nummer 22, Liv Lagerström. Till så att Hammarby fortsätter vara i ledningen.
duktig på att skjuta studsskott där, Nelly, nummer 35 i GT-Söder. Det kan jag tänka mig är lite svårt för målvakterna. Märks att det är två lag som är vana med lite offensivt försvar, för de släpper bollen bra och framförallt rör sig bra utan boll. Ja. Det som lagen innan här som mötte på de offensiva försvaren hade svårt för. Fint spelat igen av Hammarby. Nej, synd där. Nummer 5, Ines Malmqvist. Hon stod bra placerad där inne. Ja, fint spelat från kantspelaren där också. Inte så ofta man ser kantspelare som kan spela in till mitt sex. Här kommer nummer 35, Nelly Fritzell igen. Skott från 12 meter nästan. En oerhört kraftig. Det är en hårt försvarsspel också, nummer 35. Ja, här spelar vi 2x10 minuter, så det är redan halvtid. Nu är det nog bra om de kommer tillbaka, ja. Annars blir det kast i tombur, men nej. Nu. Jag kan tänka mig att det är svårt utan klister att försöka få in den här, men oj. Man ska aldrig säga oj. Sportsligt. Ja, det är en ursäkt där också, det är fint gjort. Ja, det är som du säger, det är inte så lätt att försöka trixa in bollen där utifrån när de inte får ha klister heller. Ja, det står 3-3 här i halvtid mellan Hammarby IFHF och GT Söder i flickor 05-klassen. Det är ju alltså en jämn match, vilket är jätteroligt att se. En liten Stockholmsderby här i Västerås på söndag eftermiddag. Sändningen presenteras av Tack, presentreklam och Hotell Plaza. Ja, då är vi tillbaka här på finalen i flickor 05-klassen och vi har GT Söder och Hammarby som står och snackar ihop sig inför nästa halvlek. Vad tror du att de pratar om, Fredrik? Ja, utifrån att försvaren bägge har varit ganska bra skulle jag väl tro att man försöker prata om hur man kan röra sig och hjälpa varandra till att komma till lite fler mål. Jag gissar också att Hammarby pratar lite om hur de ska få stopp på nummer 35, Nelly Fritzell, som har gjort i alla fall två mål för man har faktiskt gjort alla tre till och med. Man har gjort alla tre. Så att, så att det är verkligen viktigt. Men det är klart, hon är lite längre så det är svårt att få stopp på henne där. Vet man ju. Har man tyngden på sin sida så är det ju alltid lite lättare. Absolut. Ett av målen kom å andra sidan från 12 meter så där är det svårt att få stopp ifrån. Ja, hon har skjutit mycket studsskott och det verkar inte riktigt Hammarbys målvakt gilla. Inte helt enkelt. Får vi se hur det här ska sluta. Mm. Bra, den andra halvleken igång här alldeles strax. Tappar GT Söderbollen så då får Hammarby ta över. Släpper man boll fint här. Oj, vilket... Ah, oh, vad synd, det var bra spelat. De har haft några fina inspel där, Hammarby, till nummer 5 Ines Malmqvist på linjen. Hon verkar bli fri när hon står där i mitten. Försöker hitta in på linjen igen och nu lyckas man nästan få loft den. Ja, men det blir räddning. Här har GT Söder bytt målvakt nu då. Liv Hall Salgren tror jag står här. Får vi se om hon kan ta straffen med. Ines Malmqvist som fixar straffen. Ja. Målet är nummer 17. Anna Hansson som ordnar ledningsmålet. Långt skott utifrån i ribban här.
Bra returtagning där i Hammarby. Återigen ny räddning av Liv Hall Sahlgren. Kommit in bra här i andra halvlek. Även om det då varit straff på förra räddningen. Som påtalat tidigare, bägge lagen är duktiga i sitt försvarsspel. Oj. Och där Hammarby hittar vägar och spelar sig in mot linjen, så letar GT efter skott utifrån. Och de har verkligen skyttekraft på vissa positioner där. Oj. Nej. Igen i ribban. Får de ner den där en halv meter så har jag svårt att se att de ska stoppa den, för det är bra tryck i den bussen. Ja, det var bra skott där, Julia. Andreas Andersson. Skott på frikastet. Oj. Riktigt nära. Ja, ja, fräckt. Nummer tre. Tirfan som höll på att överraska Hammarbys målvakt Alicia där. Igen söker man sig in mot linjen. Det är mycket inåt mitten här för Hammarby. Han lyckas sitta vägar förbi indianen i försvaret där, som inte riktigt kommer åt bollarna. Även om man verkligen försöker hela tiden. Men man släpper boll bra och rör på fötterna i Hammarby. Mm. Hittar man in bakom igen. Kommer det skott utifrån? Inräddning igen. Oj, ytterligare en. Oj, oj, oj. Ja. Det är som en prov på fint målvaktsspel här. Liv Hall-Sahlgren. Men där kunde hon inte ställa sig i vägen för nummer 5, Ines Malmqvist. Hon hittar luckor på linjen för motståndarna, eller för sina kamrater att spela in på. Ja, det blir tufft för målvakten att försöka rädda alla frilägen som blir där inne. Det är nog GT Söder jobbar lite på att få till sitt försvarsspel bättre där. Nu sätter GT Söder in sin målskytt här igen. Hon som har gjort alla tre mål hittills. Nelly Fritzell, nummer 35. Kommer skott direkt, men är tyvärr utanför. Nu kör de lite utgrupperat här. Men då blir det direkt för många steg för Hammarby. Så fick GT, ja, lite ett trevligt taktiskt drag. Ja. Jag är livet ur Hammarby-spelarna här. Se om det bara var ett kortsiktig variant eller om de ska göra det. Nej, de ska upp och jaga. Det är man nu. Men det är kanske det de behöver göra nu, för det står 5-3 till Hammarby och det är 4 minuter kvar. Lite fint spelat. Här kommer nummer 28, men de skjuter i ribban. De är riktigt vass i målet där. Ja. Det är riktigt kul att se Liv Hall Sahlgren rädda det mesta. Igen in på linjen. Tyvärr övertramp den här gången. Ja, och Liv är där igen.
Det är ju, man kan ju säga att det är rätt så bra att vara så pass bra i målet fast man inte är så lång. Hon är inte den längsta spelaren på plan i alla fall. Det kan man ju konstatera. Det är alltid lite enklare om man är lång som målvakt. Ja, nu blir det lite kombinationer här. Men. Och så är de på och jagar igen här, GT Söder. Vill ha tag i bollen. Så fortfarande 5-3. Hammarby-spelarna går på mål. Och så blir det läge för nummer 28. Men hon fortsätter att spika enkasta med nere. Liv, hon vill inte förlora den här matchen. Hon räddar sina medspelare gång på gång. Så vi hoppas att de kan hjälpa henne och göra mål också. Här kommer en. Oj. Din satsning. Nummer 18. Nelly Birhanse. Lite nervösa miner på bänken här nu. GT. Blir det mål? Fint är han nummer 3. Där till Sand Solis. Solenberg. Jag vet inte, det är inte vad jag tycker att det står på mitt matchprotokoll här, men ja, Liv är där igen. Ja, fin räddning även av Alicia. Borsad i Hammarby-målet där. GT Söder fortsätter jaga. Sin helplanspress här. Nu spelar man sig runt den. Skott i ribban när man tar returen. Ja. Det verkar ju funka med den här nya taktiken för GT Söder. Det var ett bra drag där. Det är väl det vi kanske har saknat i de tidigare matcherna. Lite taktiska drag i tid så att det hinner hända någonting. Ja, får man återigen bollen. Vi ser då, det är snart bara en minut kvar utav matchen. Lite problem med inkastet där. Ja, en minut kvar och det är ju så att Hammarby leder med en boll fortfarande. Nu är det lite ont om tid där. Vi måste försöka hitta Hammarby-målet, eller hitta in i Hammarby-målet. Och passar man nummer 35 här och hon vrider runt. Mål? Ja, jajamän, vi får en rysare här. Nelly Frisell gör sitt fjärde mål. Får vi se då. Ja, Hammarby lyckas få dit en mål här sista. Med frikast, det är 15 kvar. Spännande. Nu ska hon bli matchvinnare i målet här. I alla fall ger dem chansen. Nu börjar det nog komma ett skott. Det kommer ett skott. Oj! Den fastnar i ribban. Och nu ska hon klättra upp och ta bollen. Ja, vi har en lika. Det blir förlängning bara. Spännande. Spännande, spännande. Flickor 0-5. Hittills så kan man väl säga att det är målvakten Liv Salgren i GT Söder som har varit hetast på plan tillsammans med nummer 35 Nelly Fritzell som har gjort 4 av 5 mål för GT Söder. Hammarby är lite mer utspritt där, men man kan väl säga att nummer 5 Ines Malmqvist där på linjen har ju varit väldigt bra tillsammans med nummer 10 Fideli Liljenberg. Vi får se, Hammarby har lite längre snack här hur de ska stoppa GT Söder-spelarna medan GT Söder de står redan redo på planen för att köra vidare. Ska vi väl i ärlighetens namn erkänna att vi inte riktigt vet om det är förlängning eller om det är sadden eller vad det nu är som ska ja, om det är samma som de lite äldre klasserna så är det första målet vinner. Då är det med att det är uppkast så ser det ut att vara så. Ja. Där hade Nelly en viss fördel av sin längd som hon har visat prov på hela matchen med sitt fina skytte. Se om hon får möjligheten att avgöra också.
Nu ligger Hammarby väldigt högt upp och vinner bollen också. Men, vad nära hon tog tillbaka den. Nu, de kör inte den här helplanspressen riktigt likadant nu som de gjorde tidigare. Det var ett vinnande koncept, det kan jag sakna lite faktiskt. Oj, tappar man bollen. Fot på Hammarby-spelare. Lite nervösa tjejer där ute tror jag. Ja. Igen håller på att tappa. Nervösa hejaklackar här på läktaren också. Oj. Ja, bra försvar där av Hammarby. Hammarby-spelarna är ettriga bakåt. Sliter i tillsammans. Nu får vi se om hon kommer loss. Jajamän. Hon gör mål. Nelly Frisell sätter sitt femte. Matchen sista och avgör matchen till Göte Söders fördel. Ja, galet firande där. Göte Söder är överlycklig såklart över sin vinst här. Just att blixten finalen 2017. Kul och spännande final. Riktigt roligt. Hammarby gjorde en riktigt bra insats de också, men tyvärr så fick de inte till det här på förlängningen. Men de verkar ganska nöjda ändå. De hoppar i ring där nere på planen. Det ser inte ni i bild, men... Vi kan väl säga att även om Nelly Frisell hänger dit fram bollar så alla Hammarbys lägen från 6 meter som Liv Hallsahlgren plockar i målet där vart det direkt avgörande. Med deras taktiska jagande på halvplan. Ja, nummer 10 Fidelie Liljenberg blir utsedd till matchens lirare. Salgren får ta emot pris som matchens lirare. Välförtjänt. Specialdesignade 50-årsjubileumsfrucklan till Göte Söder. Svartvit såklart som Västerås Ystad HFs klubblogga är. Nu ska även lite medaljer delas ut. Ja. Ja, då får vi tacka så mycket för den här finalen och så hoppas vi att ni följer med i den finalen som kommer efter. Tack! Sändningen presenteras av Tack, presentreklam och Hotell Plaza.